Tjenare, Emil på Röda Stjärnan här. Idag har vi över 400 airsoft-vapen i sortimentet. Jag tänkte gå igenom några av mina personliga favoriter. Det här är VE G17. Underbart sidearm. En gas blowback-pistol. Det här är mitt absoluta favoritvapen personligen. Nästa. ASG CZ Scorpion Evo 3 A1. Underbart CQB-gevär. Funkar även i skogen. Quick change kommer i två utföranden, en med 95 meter per sekund och en med 120 meter per sekund. Sist men inte minst, Crytek Trident Mark 2 CRB. Det här är det jag använder personligen som skogsbössa. Jättebra precision. Den ligger på 5399 kronor. Alla de här vapnen och många, många mer kan du hitta på vår hemsida rödastjärnan.com. Ha det bra!